Grön 35, kapitel 6. Den består av A, B och C. Vi börjar med A. Köp 5 par strumpor och betala för 4. Hur stor många procents rabatt är det där erbjudandet? Hur stor är rabatten? Om vi köper 5 par strumpor och betalar för 4, då är ju en vi får rabatt. Av hur många då? Ja, 5. Så en femtedel är lika med 0,20. 0,20 är lika med 20%. B. Du får den 10:e pocketboken gratis. Hur stor är rabatten? Jo, en bok får man gratis. Av hur många då? 10 stycken. En tiondel är 0,10 är lika med 10%. Var tredje biobesök är gratis. Jo, hur stor var rabatten? Jo, ett biobesök av 3 var gratis. Det är 0,33 ungefär. Egentligen är det 0,33333. Men vi har vunnit 0,33. Och det är lika med 33%. Så fundera på i uppgiften, hur stor är rabatten? Av vad då?